Hej. Det är så att man måste även tänka på att gå mår man ju väldigt bra som person. Man mår även bättre psykiskt, men också fysiskt. Jag tänkte prata lite om det psykiska. För när du går så frigörs endorfiner, vilket innebär att du blir lyckligare. Det är så. Och du blir även lyckligare av att till exempel gå i fin natur. Här har vi grön, härlig natur. Gröna, sköna dagi. Och det är viktigt att just gå lite och få se lite andra perspektiv. För att man sitter, vi elever speciellt, sitter väldigt mycket ofta inne i skolan. Och man behöver få lite omväxling, lite miljöombyte för att kunna fokusera bättre i skolan. Så det är bra för både psyket och för kroppen. Och just kroppens, varför det är bättre för kroppen, ska Alma gå mer in på? Ja, det här walktest som de flesta tänker på är att man får mycket starkare ben, man får starkare vader, man får starkare lår. Och man får också bättre kondition om man powerwalkar ofta och powerwalkar fort så man får pulsen. En viktig sak att tänka på dock är att man stretchar efter man har powerwalkat. Jag ska visa några enkla stretchövningar. Det lättaste, det viktigaste stretchar ut vaderna. Och det sättet att stretcha vader är att bara ta ett steg bakåt. Se så att det här benet är rakt så man känner att det sträcker i vaden. Så gör man samma sak på andra benet. Det kan också vara bra att stretcha ut låret, framför låret. Och det här är enklast att göra det. Så. Om man gör det här varje gång efter powerwalkat kommer man både få starkare ben och man kommer bli rörligare. Och det kommer kännas väldigt bra i kroppen så när man ska sova. Så det är våra bästa tips, så ut och powerwalka. Ut nu!